Hej och välkomna till avsnitt 229. Idag tänkte jag att jag skulle producera en liten film och visa hur jag tror att händelseförloppet med Estonia-händelsen har gått till. Jag plockade till och med fram Kasperdockorna, Legogubbarna, men sen skete sig. Jag skulle bygga upp en liten egen teaterscen. Men det var väldigt svårt när man var helt ensam. Så jag tänker att jag får berätta historien. Det vill säga mitt förslag på händelseförlopp. När det handlar då om Estonia-katastrofen. Men först tänkte jag visa att jag har fått en ny tröja. En ny tisha av min make. Titta Sofie. Jag behöver ingen terapi. Jag behöver bara gå ut i trädgården. Visst var den fin? Jag har världens bästa make. Vi har känt varann sen han var 22 år och jag 23 år. Han har känt mig, han har känt min pappa, min mamma, min bror och min släkt. Så det är skönt att ha honom bredvid sig när man strider mot hela svenska staten. Det blev alltså ingen Kasperteater och ingen Legoteater. Men det blev två stycken fartyg. Det ena fartyget heter MS Estonia. Och här ska vi tänka att MS är väldigt viktigt. Och här har vi Nordestonia. Estonia innan hon var Estonia så att säga. Nordestonia är då lite mindre än MS Estonia. Det ser ni inte, men så är det. Och då tittar vi på de här två fartygen. Vi börjar med Nordestonia. Ska jag se om jag hittar mitt papper också. Och då står det så här. MS Nordestonia byggdes 1974 som MS Dana Regiana och renoverades 1998 samt 2002. 1993 omdöpt till MS Thor Heyerdahl och fick bära det namnet bara i ett år. Jag har ju sagt tidigare att jag tror att Estonia-händelsen omfattar flera saker. Det vill säga att man passar på att slå flera flugor i en smäll. När jag var liten sa man ju att man gjorde flugorna på smällen. Men det vill säga, jag tror då att det handlar om ett försäkringsbedrägeri. Och jag tror att det handlar om att man plockar bort obekväma identiteter. Min pappa var en obekväm identitet. Jag vet inte varför han var obekväm. Men i och med att han inte fick, i och med att han var tvingad att offra att han skulle spela död. Så måste han ju varit obekväm för någon. Han var inte obekväm för mig, vill jag säga. Och då tror jag alltså att det här, man plockar bort då obekväma identiteter. Bland annat pappa. Och sen är det också kanske ännu fler saker. Men jag tror också då att det handlar om försäkringsbedrägeri. För alltid, hela världen handlar ju om pengar. Allt handlar om pengar. Det finns ingen medmänsklighet, det finns ingen moral. Det finns inget sunt förnuft när pengar spelar den största rollen. Och tyvärr är det ju så att pengar spelar den största rollen. Och därmed tror jag nu att det är något skumt med Nordestonia kontra MS Estonia och partrederier som jag har pratat om tidigare. Om man ska bygga en båt så kostar det otroligt mycket pengar. Därav så är det olika parter som äger olika delar av fartyget. Och när fartyget sänks och dör så att säga, då får olika försäkringsbolag betala ut parterna som partrederierna äger. Så jag tror att det här är flera flugor i en smäll. En fluga handlar då om min pappa. Och det är den flugan jag har att göra med. Försäkringsbedrägerier eller andra brott som har begåtts i samband med den här psyopsen, alltså den här psykologiska operationen, det är ju inte egentligen mitt bekymmer, utan jag är bara målsägande
för min egen pappa så att säga. Så det är pappa jag pratar för, ingen annan. Som jag har förstått det och som jag har pratat om tidigare så får man inte ljuga hur mycket som helst av någon anledning. Och jag tror att det handlar om karma efter döden. Men jag vet inte. Men på något sätt så får man inte ljuga helt, alltså allt för mycket. Och nu tittar vi på MS Estonia. Och då ska vi notera att MS står väldigt svagt och Estonia står väldigt starkt. Och likaså i texten, MS Estonia var en bil- och passagerarfartyg som byggdes 1980, så står massa om det då. Och det jag menar, så står det så här. 1992 börjar Ester intressera sig för färjan och 1993 såldes hon till Estonia, en shipping company. Men egentligen utchartrades det av cypriotiska företaget Elini AS Tallinn som ägdes av Nordström & Thulin och Estonia N Shipping Company. Efter flera diskussioner döpte färjan om till MS Estonia och hennes nya rutt blev mellan Tallinn och Stockholm. Och då tänker jag så här. Eftersom jag inte tror att den här händelsen hände på det sätt som skådespelarna låtsas att det hände, så tror jag alltså att det hände på ett helt annat sätt. Och jag tror alltså att det är två estonier inblandade. Och det har med det här med MS att göra, eller Estonia. Som jag berättade tidigare så lurar staten alltid oss med ord. Och i det här fallet är det ordet MS som man luras med. Så jag tror att MS Estonia inte sjönk, utan jag tror att lilla Estonia sjönk. Jag tror alltså att det handlar om två helt olika färjor. Den lilla färjan som förr hette Nordestonia och den stora MS Estonia. Jag tror då att man fäller upp, nu går inte det här att fälla upp, men man fäller upp visiret. Man öppnar upp bogrampen och sen skickar man en missil eller vad det heter. En bomb då på båten här, alltså en ubåt till exempel, pang. Och då knäcks lilla Estonia och så faller hon ner till vattnet. Eller rättare sagt till botten. Så där ligger hon nu på botten. Och på den här lilla Estonia, i den här lilla Estonia, så finns det då inga döda. Utan det är bara ett fartyg. Så tänker jag. Stora MS Estonia, hon omdöps då till exempel MS Thor Heyerdahl. Och så tar man bort den estniska flaggan och så sätter man dit en norsk flagga. Men det är fortfarande samma cypriotiska företag som äger den nya då, den på nytt födda Thor Heyerdahl. På den nydöpta båten seglar då även de nydöpta obekväma individerna. Det vill säga bland annat då min pappa. Och så seglar de vidare till Grekland, till Medelhavet, till Egypten och runt omkring där. Och så seglar de vidare i livet. Och så jag också min pappa. Tyvärr fick inte min pappa segla vidare i livet med sin egen familj. På Östersjön då så ligger då den lilla Estonia på botten. Och det gick väldigt fort eftersom någon hjälpte till att sänka henne. På vattenytan ser man livbåtar och livflottar guppande. Och på allihopa står det Estonia. Och det guppar alla möjliga saker som kommer från stora Estonia. För då tänker jag att man tömmer stora Estonia som ska segla väg till Grekland. Man kastar ut allt som har med Estonia att göra på havets botten. Bredvid då, den lilla Estonia. Och så slänger man ut allting så att man tror det som flyter i land och det som flyter upp kommer då från MS Estonia. Olika såna här varningssignaler och allt vad de har. Och sen seglar då den här Estonia vidare och blir då ett nytt fartyg. Alltså får en ny identitet, precis som min pappa.
Jag tänker så här att om man beslutar en sån här sak som alltså, som jag förstår det nu när jag börjar tänka på mitt liv med min pappa, så tror jag att det här har förberetts under väldigt lång tid. Jag tror att det börjar redan på 80-talet. Om man då förbereder en sån här händelse i väldigt god tid, så tänker jag att då har man så att säga hyrt hela MS Estonia. Man bokar upp hela Estonia. Så när vanliga människor försöker få plats på båten, alltså vanliga passagerare, så är båten fullbokad i det här datumet. Därav så finns det inga passagerare. Och då är det ju lättare att segla vidare till Grekland. Så tänker jag. För jag tror, så länge ingen kan bevisa med en död kropp att någon har dött, så tror jag alltså inte att någon har dött. Och så är det. Så jag tänker att har man bara en plan, som jag tror att man har när det är psykologiska operationer. Det måste ju vara en väldigt väl utarbetad plan med väldigt många deltagande skådespelare. Så tror jag. Jag tror alltså att det handlar om två varianter på estonier. En lite mindre och en större. För jag tänker också, om man tittar på bogvisiret som befinner sig på Muskö, så känns det aningen för litet för stora MS Estonia. Det passar bättre på Nordestonia. Det här med fartyg och falska flaggor, de hör ju ihop. Alltså Estonia ägs av ett cypriotiskt företag som i sin tur ägs av svenska staten, Nordström Thulin, estniska staten, Tallink och allt vad de här heter. Det är alltså väldigt många som äger fartyg. Samma fartyg äger de också. Och det är ju för att försäkringsbolagen ska ha möjlighet att kunna betala ut försäkring. För det finns inget försäkringsbolag i hela världen som kan betala ut försäkringen för ett helt fartyg. Så då är det ju bättre att dela upp fartyget i 7 delar och 7 olika försäkringsbolag får pröjsa om fartyget sänks. Vi kan titta på MS Silja Star. Det är också, alltså alla fartyg byter namn hejvilt, hur de vill och när de vill. Och så flaggar man bara om dem, hur man vill och när man vill och hur som helst. Det finns inga regler eller någonting, det är fritt fram att göra vad man vill. Estonia har en gång i tiden hetat MS Silja Star 2. Och det är ju konstigt att MS Silja Star 1. Hon seglade för Silja Line 1980-1986 och nu är hon MS Arberia och arbetar då under Ilion Lines. Om vi tar MS Silja Star 2. Hon seglade för Silja Line 1990 och läs här. Sen sänktes hon 1994 som MS Estonia. Vad konstigt. Vem var det som sänkte henne? Ja, det är så sinnessjukt det här, så man tror inte att det är sant. Så jag vidhåller min egen teori. Det handlar om 2 båtar, färjor. En stor och en liten. Den lilla ligger på Östersjöns botten och låtsas vara den stora. Men den stora, precis som min pappa, har seglat iväg till Grekland. Så jag vidhåller återigen då, så länge inte svenska staten kan bevisa med en enda död kropp att någon har dött, då tror jag inte att någon har dött. Jag tror alltså att allt är ett skådespel, ett bedrägeri, en psykologisk operation för att lura befolkningen. Och i den här psykologiska operationen så innehåller det fler faktorer. Det vill säga man slår flera flugor i en smäll. Jag tror att en smäll är pengar, försäkringsbedrägeri. En smäll är att få bort obekväma identiteter. Sen kanske det finns ännu fler smällar som man slår ihop i den här flugan. Vad vet jag? Vi vet ju ingenting eftersom allt är hemligt. Därav så får vi ju inte heller veta. Det är ju själva poängen med en psykologisk operation. Vi ska bli förvirrade i huvudet och inte kunna förstå.
Det är det som är poängen med en konspiration. Ju fler konspirationsteorier, desto bättre. Så det här som jag säger är på sitt sätt då en konspirationsteori. Eftersom jag inte vet, jag har ju inga bevis för det jag säger. Men det är alltså min teori. Och min teori står fast. Ända tills att svenska staten kan visa upp min pappas döda kropp och bevisa att han dog den 28 september 1994. Tack för idag. Vi hörs vidare. Hej då!